Stefan har blivit sparkad i ryggen också och gjorde det på handgatan en gång. Stefan har förmodligen släppt en lön att smocka på matchen. Det var den ena. Han möter i blå regnörna. Invägades på 94-95, ganska starka kilo som jag säger. Från IFBV, cirka 150 stycken amatörmatcher. Tre gånger svensk mästare. Egentligen bästa prestation som jag ser detta. Bosa 2-1, det vill säga förlorar mot Udda Domsut. Mot en dubbel rysk olympisk guldmedaljör med Gerda Makarenko. Vi har i blå ringhörna Marcus Faumel. Micke tar tid där. Vi boxar tre stycken 2 minuters ronder. Nej, det är ännu mer om du har gjort det. Så, hör ni igen! Kom igen Stefan, kom igen! Kom igen Stefan! Härligt! Ser bra ut! Ser bra ut! Bra! Bra, bra Stefan! Ja, där! Härligt! Ja, det är bra! Bra Stefan! Bra! Bra Stefan! Det är bra ut! Rätta ut det, det är bra! Det är bra! Fortsätt fotarbetet! Bra, fortsätt fotarbetet! Du har fotarbetet, fotarbetet! Där! Det är bra! Bra! Bra Stefan! Du har honom! Han är skakig! Han är skakad framförallt! Han är skakad! Han är skakad, han har han mot repen! Det är bra, det ska bara slå på Stefan. Kom igen, slå på. Det är bra. Så är det. Det är bra, bra där. Kom igen, gå på han. Du är tung. Det är bra. Håll upp handskarna. Kom igen Stefan. Kryp ihop. Kom igen. Det är bra. Kom igen Stefan. Slå på bara. Kom igen Stefan. Slå på bara. Hey! Räkna. Räkna. 7, 8. Kom igen nu, kom igen nu. Ligg på. Ligg på. Du har han mot repen. Du har han mot repen. Det är bra, ligg på där. Mata, kom. Kombination. Kom igen. Kom igen. Det är bra, kom igen.
In på, slå på där Stefan. Så är jag, bra. Fortsätt. Kom igen! Kom igen, Stefan! Få se hur en AIK-are slås nu då! Rakt vänster! Rakt vänster, gå fram där! Jobba sedan. Kom igen. Bra där. Bra där. Bra där. Fortsätt så. Kom igen. Jobba lite. Bra. Bra Stefan! Efter honom bara! Oj. Du bara strumpar där så gör du det. Gick det? Var du på pungen? Nej, magen. På snorren. Kom igen. Nu är bara någon minut kvar. Kom igen. Kom igen Stefan. Kom igen! Kom igen nu! Nej, bra Stefan! Ser lite svett ut, Stefan. Kom igen Stefan, härligt jobbat. 6. Bra jobbat Stefan. 8. 7. 9. 10. Bra, härligt jobbat. Thank you.